Jag och mina tre syskon med min far brukade åka till Axmö bruk när vi var små. Och vi tyckte alltid att det var spännande och roligt att gå omkring på parkområdet. Och när jag hittade vackra grönblåa slaggstenar så tog jag alltid med mig en eller två med mig hem. För jag tyckte att de var så jättefina och tycker det fortfarande. Men det var på senare tid, när vi väl var hemma, så berättade min far om spöket på Axmars slott slash bruket. På Axmars slott och bruket sägs att att det ska spöka. Och denna spöket ska vara översten Bernt Bergman. Han var då slottets och brukets ägare år 1840 till 1882. Översten Bernt Bergman, och så har han en titel som heter, och det är von någonting. Ja, det tror att det är Schweiz eller om det är fransk uttal, och då har jag ett problem med det. Men ni kan kolla upp det. Skulle en dag gå ner från sin trappa då, från övervåningen till herrgårdens, alltså trappan ner på herrgårdens övervåning. Och där skulle han ha snavat till ordentligt och ramla till då. Alltså från översta trappsteget och ända ner till, vad heter det, hallen. Och egentligen pappa då, så var det ju att innan slottet rev så var ju pappa dit på besök. Så han gick ju upp från den trappan. Han sa ju det var ganska lång trappa. Och där hade det ju tydligen den här översten ramlat då, riktigt ordentligt. Men han klarade sig ganska bra. Men han hade ju då brutit lårbenet. Och traktens läkare tillkallades då till herrgården och till överstets sovrum. Läkaren spjälade överstets lårben och sa till översten att hans lårben, om översta lårben skulle läka bra inom sin tid, om man nu skulle ligga stilla i sin säng då. Så översten blev ju sängliggande. Men efter en tid när översten låg i sin säng så fick han ju svåra smärtor i höften, för även benet i höften hade blivit svårt skadat i fallet. Men läkaren trodde att bara om översten låg blickstilla i sängläge i sängen så skulle höften läka. Ja, läkarna på den tiden var ju inte smarta direkt, men man tar ju det man har på den tiden, som sagt. Men efter många plågsamma dagar och månader kan jag tänka mig, så blev tisdagens eftermiddag den 14 februari 1882, så kom han till ett viktigt beslut. Han orkade inte längre. Ett viktigt beslut. Han sträckte sig efter pinglan på nattduksbordet och ruskade till den. Han bad då tillskyndarmansellen om sin pistol, och hon kom med den, vilket förvånade honom. Och så blev han ännu mer förvånad att pistolen var också väldigt skarpladdad, alltså att den var laddad. Hon hade tydligen laddat den åt honom. Och han riktade, vad heter det, sitt vapen, pistolen, mot huvudet, antar jag. Och tryck på avtryckaren och ett skott gick av. Frun, Matilda Bergman, von någonting, som sagt, jag ska inte ge mig in på uttalare, gick med bestämda steg till makens rum. Hon såg hur han stirrade med orörliga och stora pupiller rakt upp mot taket. Och hur hans ena arm hade fallit utanför sängen och att pistolen låg ju då på golvet.
Matilda vette med höger pekfingre och gick fram och slöt den döde sina ögonlock. Hon tryckte ihop översens käkar och strök över det gråsprängda håret med ömhet. Hon såg ju också att från huvudet så hade det blod droppat ner från huvudet ner på sängen och över sängkanten och ner på golvet. Och där hade blodet stelnat på det gamla trägolvet uppe i överstens sovrum. Hon vände sig då om och gick rakt ut ifrån rummet, låste dörren efter sig och begärde fram kuxen och häst och släde. Och släde, ja tydligen, ja, men då var det mitt i vintern då. Hon for ju till länsmannen och till prästgården. 2 veckor senare fördes den gamla översten Von och sen hans titel med häst och släde i kista till järnvägsstationen i Rånhällan för vidare färd till Stockholm. För när man skulle frakta kistan från gården var hästarna till en början inte kapabla att dra vagnen till slut. Men till slut gick det. Man kunde begrava översten. Tydligen ville inte flyttas från sina ägor. Och det var väl tydligen därför hästarna vägrade också lite att dra honom därifrån. Och de säger att det var ju han själv som tydligen skrämde hästarna lite där. Så nu går han, så ja, han vägrar att lämna sina ägor efter sin död. Och nu spökar han nu på Axmars bruk och Axmars slottet då och deras ägor. Folk i byn påstår att de hade sett blodfläckarna kvar, alltså blodfläckarna uppe i sovrummet. Det hade ju skurats bort och gjort rent. Men fläckarna, ja, de kom bort. Eller liksom, de kom tillbaka trots att man var där och skrubbade. Så kom alltid de här blodfläckarna tillbaka på det gamla trägolvet. Men tyvärr, 1970 så revs slottet, som tyvärr lämnas att förfalla. Efter den här familjen då, den här tragiska olyckan, så var det ingen som ville ta över gården i slottet. Så slottet blev ju för gammal, så de var tvungna att riva den då 1970. Men pappa, vad heter det, han ju liksom komma dit och gå igenom slottet och kolla. Och så. Och han berättade ju för mig en gång då när han gjorde den här rundan. Han gick ju med, ja, men vanliga sådana här jeans, skjorta och sen väst. Och när han skulle gå upp för de här trapporna och kolla på det här, för de hade tydligen som ett öppet hus då, så man fick kolla på slottet och så innan det skulle rivas. Men när han kom ut från slottet så hade han ett hål ner på höger västfickan, eller kanten på västen, hade han ett stort hål. Och det hade han inte innan han gick in på slottet. Och han hade inte känt någonting av att han hade liksom, att han hade fastnat i någon spik eller i någon, vad heter, någon form av, ja men, träsplittra från trappräcket eller någonting sånt där. Ingenting sånt där. Liksom, han kände ingenting. Men hålet fanns där. Så han tror nog att det var någon gamla översten som ville ge sig till känna där lite. Men som sagt, 1970 så revs ju slottet då, genom att ingen ville ha det och det var gammalt och ruttet. Men översten, han ger inte upp, han spökar där än idag. Och parkområdet och stenmuren
med en total längd av 1 km, kilometer, är ju fortfarande kvar. Och mycket av det ursprungliga skönheten med de mäktiga lövträden och spegeldammarna är välbevarat och ett välbevarat lusthus. Och området är öppet för allmänhet under hela året. Och det är väldigt mycket fin och vacker plats, det är det. 1998 öppnade havskrogen i Axmars brygga i det gamla hamnmagasinet av slagsten. Krogen var vars varumärke är hög kvalitet och mycket populär och har sedan starten ett mycket stort antal gäster varje sommar. Och jag har själv ätit där på Axmars brygga. Visst, det är väldigt dyrt, det är det. Men du får mat för pengarna, alltså deras räkmacka, den är jättegod. Liksom, den är toppnock. Kommer du ihåg att det var jag och pappa som åkte dit och åt den där räkmackan helt själva? Vi gjorde lite sådana här utflykter ibland. Och jag tyckte det var väldigt roligt med pappa då när han levde. Vi gick mycket ute i skogarna och så här. Ja, men besökte sådana här gamla platser och så här, som Axmars brygga och slottet då. Eller ja, slottet finns ju inte, men trädgården, slottsträdgården och lusthuset och det där finns ju. Och nu har de ju även en camping där så man kan åka och campa med husvagn och sånt där, vilket jag tycker är jättetrevligt. Och nu har de ju till och med ett café med bed and breakfast. Alltså man kan sova där liksom. Jag tycker det är ett väldigt trevligt ställe. Men nu var det ett tag som man var dit. Men det är, ja, bortsett från den här gamla översten som fortfarande går runt där på ägorna och håller koll, så ja, folk runt omkring har ju till och med sett spöken av, vad heter det, vaktmästaren, den gamla vaktmästaren som bodde där också. Och han hade ju alltid en lykta som han gick runt med då, på kvällarna. Så hade han 2 stora hundar då, som förföljer honom fortfarande än in i döden. Och ibland kan man ju se den här lyktan. Och många tror ju också att det är ju lyktgubben som går runt där på Axmars slott och runt ån där. Men jag tror nog att det är en gammal vaktmästare som håller sig vän med gamla översten. Så går de runt där och håller koll. Jag tycker den plats är värd att besöka om man har vägarna förbi Axmars slott eller Axmars bruk. Så det har jag att säga om Axmars slott. Om man nu tror på spöken och sånt, det är upp till var och en. Jag kan inte säga att jag är troende på det, men jag har åtminstone ett öppet sinne, om man säger så. Och jag tycker verkligen om de här platserna som har kulturen och ja, och sitt eget lilla spöke. Alltså ett slott utan ett spöke, då är det inget ett slott, speciellt inte om det är ett gamla slott. Även om slottet nu är rivet, så spökar det ju fortfarande. Liksom, för det är ju inte slottet eller huset som spökar, utan det är marken eller personerna runt omkring. Så som de säger, om man nu tror på det. Men som sagt, värt ställe att besöka. Det har jag allt för mig idag. Och så får vi se till nästa avsnitt. Och det blir ju... Vi får se vad det blir då. Så fortsättning följer. Da-da-da.